Hallå och hej. Jag fick lite kaffe alltså. Hej, oj vad du såg förvånad ut. Vi ska köra en liten Odette snackar blaja, goja som har blivit mer och mer populär, vilket jag tycker är svinroligt, för att det här är en av de videorna jag tycker är absolut bäst om att göra. Facka ett isket. Men för ovanlighetens skull så frågade jag på min Instagram om det fanns några speciella saker ni ville att jag skulle prata om, och det fanns det. Och jag tänkte väl helt enkelt att vi ska ta dem i ordning samtidigt som jag springer runt i Jorvik och gör lite dagliga. För jag har varit en duktig tjej nu och ska börja göra. Jag håller på att höja mina rykten här nu, för nu är det fan dags. Jag upptäckte att jag inte ens är beundrad med typ Jarlaheim. I realized I had to make a change. Men medan jag springer dit och håller på så ska vi faktiskt ha någonting att prata om också. Och då tänkte jag ta de här frågorna som ni har ställt, eller ämnena som ni har sagt här. För att ibland är det lite svårt för mig att bara komma på någonting att prata om. Men ja, det är inte så jävla svårt egentligen. Men det är ju mer relevant om jag pratar om någonting som ni tycker är relevant. Första är från Sasha Silversten som skriver: prata om ditt tonårsliv. Vad gjorde du på din fritid? Festade du och så vidare? Mina tonårsdagar. Tro mig, det var inte så länge sedan. Vänta, jag måste dricka kaffe. Det var inte så länge sedan jag var tonåring. Det känns som att det var 1000 år sedan, för att det har hänt så mycket sedan dess. Men nej, alltså jag var inte så himla hård på det. I alla fall inte. Kanske när jag var runt 14-15, då spelade jag bara tv-spel på skolan. Jag gjorde typ ingenting annat. Jag kom hem från skolan, gjorde mina läxor och så spelade jag dataspel. Och då spelade jag främst höstryttaren, sommarryttaren och vinterryttaren och den sista årstiden som vi har ryttaren. Och hade kul åt en annan hemsida med hästar som heter stallet.se. Om det är någon som har spelat på den sajten någon gång. Det var The Habs. När Odette var ung, då var stallet.se The Habs. Nej, jag brukade spela stallet.se, jag brukade läsa böcker, jag prenumererade på Pollux på den tiden, som nu för tiden heter Penny with Friends, eller fan. På min tid hette det Pollux, där på shit. Kostade typ 89 spänn per paketet. Inte som nu när det kostar över 200 spänn. Men sen när jag fyllde 16 så började jag bli lite mer av ett wild child. Jag var med mina kompisar varje helg och så sa jag till mamma att vi var på filmkväll. Men vi var oftast bara med varandra. Men vi åkte in till Stockholms innerstad och bara var idioter, kan man väl kalla det som. Jag har aldrig varit någon slags bad girl. Alltså jag tycker inte om att göra fel. Jag tycker verkligen inte om att vara rebellisk. Det är inte som jag är. Jag har blivit sån, tror jag det. Nu när jag är vuxen, jag är mer rebellisk nu än vad jag var när jag var ung. Jag är fortfarande fucking ung. Jag menar bara att när jag var 15-16 års åldern så var jag väldigt, blev väldigt nervös av att göra saker man inte fick. Nu när jag är vuxen så gör jag fortfarande som man får, enligt lagen. Liksom. Jag är fortfarande laglig. Men när det gäller föreningar eller stallplatser eller sådär, så har jag en tendens att kränga lite på de här reglerna man har. Eller så. Jag försöker tänka utanför boxen, som man så kan kalla det. Så jag har blivit mer rebellisk än jag var förr. Men festat gjorde jag allra mest när jag var 17. 16, 17, 18. 16, 17 fick jag inte gå på krogarna. Så då var man ju wild and crazy på hemmafester hos folk som inte heller fick en fest. Men sen när jag fyllde 18 och man fick gå ut på krogen. Åh herregud, jag var ute varenda helg. Helst lördag, söndag var jag ute. Vilket jag nu i efterhand inte ångrar. Men jag förstår. Åh, oh, Mario!
Hej, brä! Ja, oh, tack. Men jag förstår inte hur jag pallade. Hur fan orkade jag det? Alltså, fredag och lördag och helst söndag också om det gick. Alltså, jag förstår inte hur jag hade orkat. Det har jag inte nu, kan jag ju tala om för er. Jag klarar av en festdag ikväll. En festgrej i typ månaden. Max två. Sen är jag helt död och trött på det. Sen är det, jag ska aldrig dricka mer. Every time. Det var väl allting jag kunde babbla på om, Sasha. Nu glömde jag bort vart den första stjärnjäveln tog vägen som de visade. Så får jag inte hata det här uppdraget. Alltså. Men först ska vi ha dig. Och jag vet att en av dem var borta vid silon. Ja, precis. Nästa ämne som jag har fått är från Sofia Crazy Forest. Thank you very much. Och det enda hon har skrivit är buggare. Så jag antar att du vill att jag ska prata om buggare. Det beror på vilken bugg de gör. Om jag ska vara helt ärlig. Som typ speedbuggen. När man fuskar sig snabbare än alla andra. För att komma först på race och sådär. Det köper jag inte. Men det är ju rent utav fuskigt. För då snor ju du andras möjlighet liksom, till att komma först. Alltså det är ingen, man har inte en chans mot en sån. Så de folk som håller på med såna buggar, de är ju rent utav respektlösa, tycker jag. För att jag tycker att de pajar hela grejen. Och jag har totalt glömt bort vart de där stjärnorna är, så jag måste rida tillbaka. Nej, men alltså folk som buggar för att ta sig längst upp på listorna. No. Det blir jag bara arg av. Folk som däremot buggar för sin egen vinning. Alltså folk som tar på med vildhästbuggen. För att de ska göra en video till YouTube eller någonting. I could not care less. För det har ingenting med mig att göra. Det stör inte mig på något sätt. Då springer de alltid iväg till Everwind-fälten. Eller bort till de glömda hedarna. Och så springer de runt där och gör sin shit. Och sen så är det ingen mer. Alltså det... Där finns det absolut ingenting som stör mig. Så då får man ju vara med. Folk som buggar sig in i stängda områden. Har jag inte här någonting emot så länge man inte spoilar det för mig. Typ. Där var den, ja. Okej. Okay. Där. Vad fan är det där någonstans? Men jag var ju där. Ja, den har jag tagit så den är inte kvar där. Nej, men folk som buggar sig in i stängda områden, gör vad fan du vill, men lägg inte upp bilder på Instagram om det. Som jag själv har gjort. I know. Riktig rebell. Jag tänkte inte på det. Jag tänkte att det var en kul grej, men sen så insåg jag ju att det är faktiskt vissa som faktiskt inte vill veta hur det ser ut där. Det kanske bara är jag. Och några tips, såklart. Men jag ska ju inte spoila deras nöje, för då har jag ju förstört det för dem. Men jag har själv varit med om att innan ett område, jag låg ju väldigt långt efter i storyn väldigt länge. För att jag helt enkelt inte tyckte om att spela, så jag sket i det ett tag. Och då hade jag jättemycket huvuduppdrag kvar, vilket gjorde att när jag kollade feeden på Instagram så såg jag bara nya grejer. Och då blev jag så här: nej, don't show me. Och då förstår jag ju grejen med när någon som är up to speed vill kunna scrolla igenom sin Instagram feed ostörd liksom. Så kommer jag där och bara, hej, kolla hur det ser ut bakom Fairground. Det är inte så mycket kul. Alltså när man buggar sig in i de här, de gråa områdena. Jag var ute på Sydhoven och härjade en vecka innan de öppnade där. Eller nej, längre innan. Jag var där ett halvår innan och så några dagar innan. Alltså det förändrades ju något så grönjävligt. Det var ganska coolt att se. Give me that rock thing. Och sen har jag varit i Jordbergen och jag har varit... Där är Asklandet, va? Det är jag så jävla kåt på. Oj, förlåt, det kanske man inte får säga på barn-tv.
Barn-tv, herregud. Nej, ni, för ni som tittar på det här, ni får skylla er själva med vad jag säger. För det är på egen risk. På egen risk, verkligen. Okej. Georgia Crazy Web är nästa tappra krigare som har skickat in lite grejer här. Så här kommenterar hon. Frågor, då har jag några. Vad bra, Georgia. Vad gillar du mest med att köpa häst? Oj, det var en bred fråga. Jag skulle säga... ögonblicket innan jag köper en häst. Det är det bästa. För att när jag väl har, när man hör det där ka-ching, och din häst är på väg till ditt stall, så tänker jag bara, varför? Varför? Så ja, ögonblicket innan. Hur långt har jag kvar med dig? Fan, det kan inte vara så mycket kvar. Seriously? Ja, typ ingenting. Ja, vi drar. Vi går och fiskar. Ja, men nej, det är typ det. Vad skulle du vilja komma till SSO? Åh, herregud, det finns så mycket, Georgia. Det finns så mycket. Hej, Molly. Jag skulle faktiskt säga... skylt! Riksvapen! Jag skulle faktiskt säga att jag vill att det kommer väder till SSO. Så tänk er om det var regn. Eller snö. Eller liksom... Snö kommer ju, men inte frivilligt. Ja, men jag vet inte, för då skulle det vara om man fick, om det fanns en panel så här för väder. Då skulle man bestämma själv vilket väder det skulle vara. Om man vill ha det helt soligt, eller om man vill ha det lite molnigt, eller om man vill ha det regnigt, eller hagel, eller snö, eller snöstorm, eller... Jag vet inte, förstår du vad jag menar? Nu fick jag ett mail. Good for fucking me. Tack. Sorry, jag var tvungen att fokusera på annat, ett momentum. Hej, Molly. Nej, men alltså, väder skulle jag vilja ha. Jag har helt glömt bort vad vi höll på med. Vi skulle gå fiska, eller hur? Vad har vi skrivit här? God morgon, Odette. Nej, men god morgon, Molly. Nu måste jag försöka skriva. God morgon. God morgon, Molly. Men vi ska gå och fiska, för det var det vi skulle göra. Vi smiter iväg, vi börjar i... vad heter det? Oj, flyger. Fortpinta. Yes. Vad är det roligaste med SSO? Gud, vilken jobbig fråga. För det kan ju ha att göra med allt som har med spelet att göra. Absolut roligast tycker jag nog är... Men herregud, jag vet inte. Det är en jättestor fråga. Men jag skulle vilja säga utvecklingen. Det låter jättetråkigt. Men alltså, tänk efter här nu. Sen jag började spela för snart 2 år sedan så har det hänt så mycket saker. Jag var med från allra första början. Men jag fortsatte inte. Alltså, jag gick med. Och sen så sket jag ju att spela. Vilket jag ångrar idag. För jag hade jättegärna velat vara med från första början. Nu var jag inte. Nu åkte jag där istället förresten. Jag fiskar och gör också. Och jag skulle ju jättegärna ha varit med från liksom the very beginning. Och det, jag slår mig själv lite grann för att jag inte var det. För att jag gav upp. Och bara, nej, men det här kan inte vara för mig. Vilket jag inte trodde att det var. Jag känner mig alldeles för gammal för det här. Liksom. Och ibland gör jag fortfarande det. Men ja, jag står ut. Vi tar och väntar med nästa distrikt färja. Thank you.
Jarlaheim. Vi ska springa till Mrs. Puk. Fan, alltså, jag fattar inte hur jag inte har kunnat göra allt vad man ska göra här. Att jag tänkte mig att jag var färdig här liksom, men det var jag ju fan inte. 20 poäng, det är fucking värt. Okej. Vart var vi? Jo, vi var på... Elin Hakal har en fråga. Vad är det bästa med att vara klubbägare? Oj, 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 får jag säga det här offentligt? Nej, det bästa med att vara klubbägare är att på något vis känna att jag har kontroll. Och inte ett sånt här, jag måste ha kontroll över någonting, här jag skapar en klubb. Utan det är mer så här, om jag ska vara med i en klubb så måste jag äga den. För att jag kan inte bara flytta med, för då engagerar jag mig inte. Förstår ni vad jag menar? Jag måste kontrollera den. Och ha koll på den och styra den och göra hemsidan och uppdatera hemsidan och ha möten och... För annars kommer jag släcka efter. Och det vet jag. Skulle jag gå med i en klubb då skulle jag vilja gå ur den efter 2 dagar för att jag bara... inte engagerar mig nog. Och då gjorde jag det största som finns och startade den istället. Vilket låter helt motsägelsefullt efter vad jag precis sa. Men det är lite som med... Nu ska jag ge en livsläxa och det är faktiskt allvarlig. Livsläxa i livet när ni blir stora och börjar tjäna egna pengar och jobbar och har grejer. Nu ska vi se, vi ska ha lite stämning först. Så tack för mig. Titta på mig här nu. Look in my eyes. Eller titta på det. Där, titta på det. Ja, om hon kan sitta fucking still. Kolla på det. Gör det. När ni blir stora och tjänar pengar, kosta på er saker som kostar pengar. För då måste ni jobba för det. Det var inte så djupa ord kanske. Men I mean every last bit of it. Jag var en slashas väldigt länge i verkliga livet. Helt enkelt. Och sen av en ren både olycka och välsignelse som vi ska prata om i en annan video. Jag har samlat mod för att prata om det. Så skaffade jag mig en häst som ni säkert har sett på sociala medier och sådär. Och han kostar pengar kan jag säga. Och han behöver tid. Han behöver engagemang. Och han har dragit mig upp ur detta hål som gjorde att jag var för lat helt enkelt för allting annat. Jag sket i allting annat innan honom. Jag gick upp i vikt. Jag låg i min säng och bara degade hela tiden. Jag gjorde ingenting. Jag bara var en stor klump liksom. Men efter att han kom in i mitt liv så är jag en... I'm a changed man. What a woman. Beroende på hur man ser det. Så det skulle jag säga. Och det... Nu kanske vi vandrade iväg lite från klubbägarbiten. Men it's kind of the same, för att om jag ska klara av någonting då måste jag nästan ta ett steg längre och ta över det. Och inte bara flytta med så att säga. Vi går vidare. Delilah Northson frågar, eller säger, prata om veganism. Och det kommer jag inte att göra, det är jag hemskt ledsen. Den som vill vara det, oj jävlar, den som vill vara det, var det. Den som inte vill vara det, var det inte. Jag tänker inte ta upp den debatten på min YouTube-kanal för jag tänker inte ägna en sekund åt sådana bråk. Tack så mycket. Tove Riverly frågar, vad tycker du om de äldre hästarnas former? Att de är kantiga i formen? Dude. Vad menar du? Look me, oj jävla! Look me in the eye man, I hate them. I hate them with all my being, kan jag ta någon för dig. Nej men alltså nej, I just can't. De är så fula, de är så fula. Och jag har lite ångest för att jag vill egentligen spela de gamla spelen. Eller äldre spelen. Oj, den musiken. Vänta, vilken är månafärg? Har jag 2 månafärgsburkar nu eller har jag lagt den ifrån? Okay. Det bästa med de spelen var ju att de var bäst. Men de spelen, då måste man ju rida runt på den där jävla hästen. Hela spelet. Och det ger mig lite ångest, för jag vill inte spela.
Jag vill inte spela det nu, för jag kommer bara bli arg för att jag kommer tycka att det går långsamt. För nu är man ju bortskämd med de här hästarna. Så now I'm gonna be fucking rude. Nu kommer jag bara sitta och vara arg och det känns ju inte så snällt. För det kan ju inte han rå för. Sen frågar Tova också, vad tycker du om att man inte längre kan skicka hästarna till hästön? Så att de kan få bästa humöret. Tove, I'm gonna be honest with you. I don't give a rat's ass, faktiskt. Du... som du ser på min häst som mår så bra, så ser du att I don't give a fuck. Vilket kanske är lite hemskt, men alltså jag bryr mig verkligen inte. Jag har skickat hästar till hästön och det var bara för att jag ville inte ha dem i mitt stall. Det var inte för att de skulle åka på någon jävla semester. Fuck that. Tänk att jag betalar för. Så det är ingenting som jag tänker pynta för att jag inte talar om på dig. Så they're on their own. Varför tog jag inte hästen? Varför springer jag för? Det var ju ganska... Oj, ursäkta mig. Klockan är... 12:30 redan. Usch. Det är en till lampa som är trasig. Where you at? Jag vet inte. Där var du. Det var alla frågor som folk hade skickat på min Facebook-sida, höll jag på att säga. Jag har ingen Facebook-sida. Jag menade såklart min Instagram. Men vi ska fortsätta spela. Du och jag. Du och vi. För att jag har massa saker kvar att göra. Och ni har faktiskt begärt längre och det snacka goja-videor. Så jag tänkte försöka, varför sprang jag runt? Why? Vad är fel på mig? Ni har faktiskt frågat om de här videorna kan bli längre, för att ni tycker tydligen om att sitta och lyssna på mitt gnäll. Och det är jättekul, för jag tycker om att gnälla. Och prata. Nej! Har jag en till jävla lampa att göra? Då tar vi hästen. Ja, vad fint du parkerad. Ja, jag har gjort nästan allt då. En till jävla lyktsate. Vart fan är du då? Vi kan ju prata om någonting annat. Vad skriver min globala? Oj, hej, hej, hej. Riley! Ni ska få höra en hemlighet. Riley, om du kollar på det här, don't be afraid. Riley här, vi skriver ett hej. Riley är faktiskt släkt med mig, höll jag på att säga. Det är hon inte alls det. Men inte... Not by blood, men Riley är faktiskt... Fan, vi försökte lista ut det här i en radiosändning någon gång, vad Riley är till mig. Men jag har glömt vad vi sa. För hon är min... pojkväns systers barn. Och vad blir hon då till mig? För min pojkväns syster, hon blir ju min svägerska. Då blir du min svägersdotter. Svärdotter. Du är ett svärd. Du får vara mitt svärd, Riley. How do you feel? Vart fan är den där punkten någonstans? Måste jag till paddocken? Jag har gjort min shit här. Leave me alone. I don't like you guys. Varför svarar ingen på mitt hej? Why are they rude? Får inte jag vara med eller? Det var inte på paddocken. Nähä. Är det där nere? Nej men det är ju visst på... Vart fan är det någonstans? Ja men det är ju nere vid... Är det sjöhästklippa? Det kanske det är. Nej. Det är ju ner här. What the fuck? Ja men det är ju sjöhästklippan, det är jag som är efter. Varför svarar ingen på mitt hej? Jag är faktiskt lite sårad här nu. Ingen ville säga hej till det. Då lämnar vi den här jävla bajskanalen. Men vi kan ju prata om någonting annat trevligt. Jag vill ju gärna egentligen få respons, men det är ju ingen som ger mig. Det var faktiskt en till kommentar på det som jag hade lagt upp. Och det var från... ett ögonblick, jag måste hitta tillbaka till Le Picture. Det var inte den Le Picture. Nu är det hackigt här. Där och scrolla. Drakpajen. Och vem fan? Lydia Dragonpaj har jag för mig att det är. Berätta mig om jag har fel, men jag är rätt övertygad om att det är Lydia. Kan du inte visa ditt stall samtidigt som du pratar? Alla dina hästar vinkar garderob och sådär. Jo, det kan jag absolut göra. Inte i den här videon, men vi kan göra det till en separat video. Ah, fiske! Hur jävla jag fick den. Visste ni att det här är första gången jag filmar när jag fiskar?
ni är med om någonting helt unikt. För jag brukar bara... Alltså när jag gör det här, jag brukar sitta och stirra in i skärmen. På flötet. Och bara liksom... Går in i zen-mode typ. Jag har en hel del att göra i Jorvik, men sen har jag... Men den slet sig inte alls! Förlåt. I will murder. Jag har jättemycket kvar att göra... Nej, det är inte jättemycket, men jag har en hel del kvar att göra. När det gäller... ute i Jorvik. Och jag har... jättemycket kvar att göra i Dinodalen. Men jag fick hjälp av Savannah Wolfborn igår. God bless you, Savannah. Och you were just perfect. För hon har gjort en video på sin YouTube-kanal. Sök på Savannah Wolfborn på YouTube. Hon har gjort en serie där hon visar alla grävplatser i Dinodalen. Och det är fucking genius. Alltså seriously, fucking genius. Så jag satt och glodde på den. Så jag satt och glodde på den igår. Och det hjälpte mig något så grönjäkligt. För jag insåg ju att de är ju faktiskt på samma ställen. Nu ska vi ta färja. Kan man åka färja till Gård härifrån? Kan man det? Det vet faktiskt inte jag. Ni ser, jag är fucking unexperienced. Therese Nightheart, söker vänner. Du är äldre slash vuxen, gärna 20 plus eller 25 plus. Kontakta mig. My god. Laila Flower, för jag är 22. Det är jag med. Men det tänker jag skriva. Men ja, det vet jag redan. Jag vill inte åka till fartpinta. Kan man se det här? Ja, men kolla västkoppen. Det kan man ju. Vi står här och väntar tålmodigt på färjan då. Vi gör så här. Vi pausar här. Jag kommer ta en paus. Men vi smäller på med en lång video då, så kanske ni blir nöjda. Eller? Ska vi dela upp det i två? Jag vet inte. Vi kanske kan ta... Jag vet inte. Vi avslutar här så länge så får vi helt enkelt se hur det blir. Puss och kram på er, kyssar och fisar.